Det känns alldeles förträffligt. Det känns jättebra. Jag känner mig ganska ödmjuk inför det, men ser också fram emot att börja jobba i den nya rollen. Men vi på Campus Gotland jobbar väldigt mycket med frågor kring hållbarhet, både i vår undervisning och i vår forskning och även i vår samverkan. Och det kommer vi fortsätta med och vi kommer förstärka det på olika sätt. Vi har satt igång en sån process och det här kommer vi göra tillsammans.